Så du pratar alltså om tv som underhållningsmoment i framtiden också. Och hur kan du utveckla det lite mer? Ja, så tv kommer fortsätta vara underhållning och det kommer den stå för. Sen kommer den även vara nyttig på alla många andra sätt och vis. Man kommer kunna ha tv som bord till exempel, kommer vara bords-tv, kommer vara som tavlor och det kommer ha som köksbord. Men om man ser lite mer framtidsaktigt på tv? Ja, alltså vi kommer kunna se två skärmar på den här platt-tv. Man kommer få en skärm bakom. Det kommer inte vara någon som kommer kolla på den skärmen, men det kommer ändå finnas där. Ja, jag förstår. Det är ju väldigt intressant med tv som en sådan underhållningsform. Vad håller du på med? Kan det inte vara bra att de tråkar dig? Kan det inte vara bra att de tv-samtal? Okej. Det är bostäder. No. Kan vi köra en vanlig tråkig diskussion? Okej? Vanlig tråkig nu. Ja. Du pratar ju om tv som... Fan! Okej, okay, kör vanliga svar. Ja, ja. Fan också. Ja. TVn har ju... TVn är ju en tycksform som gör massa olika saker. Men det handlar om framtiden och vad man kan ge och få. Det är när du är ur. Okej. Okej. Du har pratat om tvn som underhållningsmodell på någonting annat. Vad är det? Som bord har jag pratat. Fan då. Jag kommer aldrig kunna göra det här. Jag vill inte bara sluta. Okej. Ja, nu skämt. TV har ju länge varit ett underhållningsverktyg för många människor. Vad säger du om framtiden i sån situation? Den kommer fortsätta vara samma. Den kommer få något försvagad roll i och med internets framkomst. Och där är det här kommer... Tänk på TV som bort! Framtiden.